tror det är ett hotell den här båten. Ja, det finns ju vissa sådana båtar med en hotell. Så det vore ett sån här gammal skeppare. Det är ganska coolt. Efter den natten jag hade i Arktis, då ville jag aldrig. Den jag låste ut dig. Okej. Jag gick hem först. Ja. Och så, ja, du måste komma ihåg att jag knackade så var du vaknade liksom. Ja. Nej, det är roligt. Jag sov igenom hela natten. Han fick sova på båt. Utan läckor. Och jag sov där vi sov. Men ja. Det är skönt i dubbelsäng. Jag sov där. Ja, det var en kväll, ja. På hotellet. Och så ger sambåt där killkorten. Jag hör på Anton hela natten. Herregud. Det tycker jag inte ta upp sen när vi pratar. Jag tog det bra dagen efter. Jag var inte arg på dig. Nej, det var inte. Jag förstår det samtidigt. Nej, jag sov i Antons båt. Jag seglade upp. Så gick de ur båten Anton i mitt i natten. Så de ville inte att jag skulle behöva höra. Ja, just det. De gick ju på restaurangerna. You can go to that like Nej, jag filmar på här. Mycket kontor och sånt. Stockholm är jättevackert här. När det ligger öar runt om. Skiljer lite. Närmare om det är klara. Massa.
Yeah, no, over there. It's inside. So it's this black box there with the three red marks. Yeah. That's the museum. The crane looks like it's like, you know. This is amazing to find in the summer. They got lots of one Amusement park. Yeah, yeah.